Hej hej och mycket välkomna till ett möte med en av svenskt näringslivs verkliga nestorer, får man väl kalla honom, Michael Treskow, som ska företagsnavigera nu i en värld som är väldigt orolig och som är väldigt föränderlig. Titta på den svenska politiken till exempel. En värld där kraven på hållbarhet och miljötänk växer sig allt starkare. Och i allt detta, Michael Treskow, välkommen för övrigt. Tackar, tack. Så ska du navigera Unilever, som är ju en världskoncern inom konsumentområdet. Man förknippar väl dig annars främst med Wallenberg-lägret där hemma, företag som Atlas Copco, Ericsson, Electrolux. Mm. Mm. Nu är du ordförande i Unilever, en multinationell koncern med ägande i Nederländerna och Storbritannien. Hur tusan hamnade du där? Ja, det får du ju nästan fråga dem som... Det blir jag också förvånad över att bli tillfrågad. Men det var väl nog efter att ha varit baxat Ericsson igenom det värsta på då början på 2000-talet. Mm. Så... Ja, jäklar vad ni fick avskeda folk, hörru. Ja, just det. Det var det läskigaste som säkert någon kan vara med om. Gå från 110 000 till 45 000 medarbetare på 2,5 år. Mm. Det var otroligt läskigt. Var det då du fick smeknamnet Mike the Knife? Nej, det fick jag tidigare. Det fick jag på Electrolux. För det var det första vi gjorde där när jag kom dit och gjorde en stor omstrukturering. Vilket jag inte hade räknat med att jag skulle göra på Ericsson. Mm. Men är det rent av din specialitet att krympa företag? Inte längre. Gudskelov kan jag säga att Unilever är ju väldigt mycket fokus på tillväxt. Mm. Men också... hållbar tillväxt, det är ju inte att växa på det gamla traditionella sättet. Mm. För du kan säga, i ett Unilever-perspektiv, vi levererar 500 miljoner förpackningar i Sverige bara. Mm. Mm. Sverige är 1% av Unilever. Tänk om vi ska komma det. Till det här med miljön, men du blev förvånad. Ja, du är ändå en rutinerad direktör sedan många år i svensk toppskikt, men... Det är inte vardag man blir tillfrågad. Nej, det är verkligen inte vardag man blir tillfrågad. Och framförallt får chansen att ytterligare en bransch, inte bara ingenjörskonst och hushållsprodukter och telekom, utan nu blir det en snabbrörliga konsumentvaror. Du, ni finns ju i väldigt många länder och hälften av er marknad utgörs ju egentligen av så kallade tillväxtländer, det vill säga länder som är... har en ganska skör demokrati, om ens demokrati alls. Mm. Riskerna är väldigt höga. Vi har väldigt många konflikter i världen. Alltså hur navigerar ni just nu i allt detta, alltså i denna oroliga värld? Ja, det är ju otroligt bekymmersamt på grund av att för det första är efterfrågan. Konsumtionsvaror brukar ju ha en hyfsad tillväxt alltid. Mm. Nu är den ju nere på någon procent och så alla dessa oro och hur tar vi hand och skyddar vårt folk på alla dessa håll och kanter. Det är imponerande att se hur mycket folk sliter för att faktiskt få ihop det här och ordna det här. Inte liksom bara att sälja utan faktiskt ta hand om våra egna människor. Mm. Du sa nyligen att det är oansvarigt att växa till varje pris. Vad menar du med det egentligen? Jag menar egentligen med det exemplet jag började med, så att i Sverige så levererar vi 500 miljoner förpackningar om året. Mm. Och vi är Sverige ungefär 1% av Unilever. Och vill vi då dubbla... Det är ungefär som svensk andel av världsekonomin. Ja, vill vi då säga dubbla detta så blir det 1 miljard förpackningar bara i Sverige. Och med transporter och packa upp på hyllor och så vidare, och återvinna... Då är det lätt att förstå med den analogin att man måste hitta ett annat sätt. Och därför har vi ju liksom bestämt, och det är ju inte någonting nytt som vi har kommit på. Det har vi jobbat med innan jag kom. Men en intressant följdfråga är onekligen, var sätter man gränsen för tillväxt? Nej, men jag tycker man sätter gränsen vid den hållbara tillväxten. Det vill säga, om du, som vi säger, att vi kan både växa och minska påverkan på miljön, då tror jag att kan du hitta den formeln och inte bara hoppas att det är så, utan du kan bevisa för dig själv, då fungerar det.
Och jag är övertygad om att du kan faktiskt. Förr var ju karska direktörer. De tyckte det var lite tufft att säga att vår enda uppgift är att göra aktieägarna lite rikare. Jag kommer inte riktigt därifrån, utan jag kommer ifrån att det viktiga är faktiskt att göra våra konsumenter nöjda och våra medarbetare. Gör vi detta, då kommer vi göra aktieägarna nöjda också. Mm. Så man tar det från andra hållet, men i slutändan blir det samma sak. Mm. Men jag tror det viktiga är faktiskt att göra våra konsumenter, att du köper mera shampoo, att du köper mera glass och så vidare, på grund av att du tycker faktiskt det, att vi är ett häftigt bolag. Mm. Hur har den här medvetenheten vuxit fram i ett bolag som Unilever? Rätt som ju det är delägt mellan två länder. Ja, det finns två moderbolag. Ja, det kan du säga. Eller? Men vi kör det som ett. Ja. Vi kör det som ett. Men det... vilka äger Unilever? Ja, det är ju huvudsakligen institutioner idag som äger Unilever. Men detta... Det brukar ju betyda då att tjänstemannamakten är ganska stor. Ja, men och andra... Det är det ni som rattar bolaget, ja, så att säga, det kan du säga, som egentligen har satt den här agendan. Ja, ja. Men samtidigt kan du säga att vi har 175 000 medarbetare som är väldigt präglade av egentligen våra anfäders sätt att hantera det här med hållbarhet. Mm. Alltså för över 100 år sedan. Så det Lever Brothers i Port Sunlight utanför Liverpool. Alltså när man åker dit och ser hur de faktiskt byggde upp Unilever i då viktorianska England med dålig hygien och började med tvål. Mm. Så Sunlight var alltså vårt största varumärke. Men berätta nu då för alla skeptiska kollegor som tycker att det där snacket om hållbarhet är väl ändå lite överdrivet. Hur tjänar man pengar? Man tjänar pengar att genom hållbar. Att göra det mer effektivt. Du kan säga till exempel så har vi nu kommit så långt så att ingen av våra 240 fabriker skickar ut något avfall. Vi tar hand om allt avfall själva. Mm. Och det har vi väl ungefär tjänat 200 miljoner euro på att göra. Så du kan säga, och det är bara ett exempel. Men det där låter ju som en dröm. Vi tar hand om allt eget avfall och vi tjänar hundratals miljoner på det. Ja, ja. Hur då? Ja, för att annars skulle du dumpa och du skulle transportera iväg det och så vidare. Och det kostar ju att dumpa. Du kan ju, det är ju inte bara lägga det någonstans, du ska iväg med det. Jo, och nu gör du energi av det istället. Men det förstår jag. Alltså, ni tjänar på det i termen av att det hade blivit mycket dyrare att göra på ett annat sätt. Ja, för det ja. Finns ju inga direkta intäkter. Nej, nej, men vi behöver köpa mindre olja, vi behöver köpa mindre vad det nu är. För så på så sätt så finns det hela tiden sätt att tjäna. Går era konkurrenter, Procter & Gamble, Nestlé, Coca-Cola och så vidare, följer de er i spåren? Ja, de gör ju på sitt sätt och sina saker. Jag Men tror när det gäller hållbarhetstänket? Ja, det tror jag. Att, det ser jag många exempel på, att konkurrenterna gör... Nu kanske vi ligger lite före i spåret på många sätt på grund av att vi har gjort det till vår affärsmodell sen 4 år tillbaka. Mm. Men jag tror det är väldigt många företag som försöker hitta vägar att göra samma saker. För de ser att man kan inte göra det på det sättet man gjorde. Utan nu måste man hitta ett annat sätt. Mm. Och konsumenter blir faktiskt mer och mer upp. Har ni fått bort kritiken mot er på det här sättet? Ni har fått lite grann ändå. Ni fick på skallen för utvinnandet av palmolja till exempel, att regnskog skövlades. Har ni liksom eliminerat den där kritiken? Nej, eliminerat tror jag inte man gör. Men vi kan i alla fall påvisa att vår ambition är att göra all sourcing av palmolja hållbar. Och all palmolja som vi köper ska vi kunna spåra var det kommer ifrån. Mm. Och den vi köper av får inte skövla regnskog. Mm. Men betyder det här, Michael, alltså att det är en helt ny kultur egentligen i det globala näringslivet? Det här med shareholder value, berika aktieägarna, det har tonats ner rätt kraftigt. Jo, men det blir en konsekvens. Det är bara frågan om man börjar inte i den ändan. Nej. Jag tror det är väldigt många som resonerar på samma sätt. Att i slutändan så de som har investerat pengar och så vidare ska få en avkastning på det. Men man börjar i, och jag tror starkt på att om jag kan övertyga dig och andra konsumenter att faktiskt göra affärer med, så blir det bra för aktieägare. Märker ni att ni är trovärdiga? Tror folk på er? Eller känner de fortfarande
den där jädra globala... Ja, både och. Det är bara snack. Jag tror inte man ska liksom vara naiv och tro att alla tycker att det är fantastiskt med storföretag som Unilever. Så är det. Men jag tror att vi har kommit en bra bit på väg. Kräver detta en ny typ av företagsledare, den här processen? Ja, det tror jag. Det tror jag. Finns de? Ja, utbildas de för det här ändamålet? Ja, jag ser ju själv... Våra medarbetare på Unilever börjar ju mer och mer komma fram i att detta är viktigt. Mm. Och de fostras ju i det här och fostras ju i mångfalden. Du kan säga, nu äntligen har vi kommit fram till att 42,5% av alla våra chefer är kvinnor. Mm. Så det är, du vet, det är så många aspekter på det här. Det är liksom inte bara hållbarhet eller miljö, utan det är faktiskt mångfald på många sätt. Mm. Ni pekar själva på klyftorna som ett stort problem i världen. Det kom en rapport häromdagen, såg jag, att topp 500 i USA. Vd:arna tjänar nu 350 gånger en snittlön. Alltså det där ökar från plats 330 till 350 och så vidare. Vi har precis på SVT sett en tvådelad dokumentär som heter De superrika, som handlar lite grann... Jag vet inte om du har sett den. Jag såg ett av avsnitten. Det är den här nersippringsteorin bland annat. Men vad tänker du när du ser den här typen av statistik kring klyftorna? Jag tycker att klyftorna är för stora. Sen har jag ingen bra lösning på det på grund av att det är så många konsekvenser av det, att hur man hanterar det. Utan förhoppningen är väl ändå att vi ska kunna få mer handel, mer aktiviteter, så ännu fler kommer till möjlighet och blir konsumenter. Men om det är så att du gillar inte det här riktigt, säger du, alltså är det inte just personer som du som måste gå i bräschen för att ändra på det här? Ja, det är annars, möjligt. Annars så blir det så att säga ingen förändring. Jo, men jag tror ju faktiskt att det blir... Å ena sidan kan du säga att även om det är nästan en miljard människor hungriga, så är det i alla fall hälften av vad det var för inte så länge sedan. Mm. De här millenniummålen har man kommit en bra bit på väg. Tror du själv på den här nersippringsteorin? Det vill säga, låt de rika bli smällrika därför att det sipprar ner pengar till alla oss andra som gör att samhället växer. Tror du på det? Därför att det finns ju en djup misstro mot den här teorin. Jo, men du kan samtidigt säga det att de lägger ju inte sina superrika lägger ju inte sina pengar i madrassen. Utan de ser ju faktiskt kanske aktiefonder till viss del. Ja, och så men vidare. Ändå de fonderna investerar i någonting och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Jag tycker du kan liksom säga... Men argumentet, Marke, blir ju då mot detta att de här superrika, de är ändå så få så de kan aldrig konsumera så mycket som en välgöd medelklass skulle kunna göra med en annan politik. Nej. Men jag tror inte det är lätt att hitta den andra politiken. Om du inte talar i ren konfiskatoriska termer så är det väldigt svårt att hitta den du talar en annan politik. För det tror jag inte fungerar det heller. För du har ju fortfarande det att ambitionen hos väldigt många kanske att bli de här rika eller vad du vill. Att missförstå inte drivkrafterna hos människor att faktiskt vilja komma till något annat. Och det är värt en hel del, menar du? Ja, det är värt en hel del. Sen tycker jag det är för stora klyftor. Jag tycker att det är det stör mig med detta, liksom det du berättar om eller säger. Men jag har ingen lösning som säger att så här skulle man göra istället. Så skulle det, det låter som du menar att alternativet är ett hårt socialistiskt system eller rent av kommunistiskt. Ja, många har ju försökt. Många har ju faktiskt försökt. Mm. Och nu verkar vi ju ibland lite försöka själva. Men det vore ju själva tusan då, kan man tycka. Om vi har en marknadsekonomi, en kapitalism som i många stycken är väldigt effektiv men som också leder till avarter och oönskade konsekvenser. Skulle vi inte kunna komma till rätta med det? Jo, jag tycker någonstans att vi har kommit hyfsat till rätta när det gäller Sverige. Vi har ju den mest hoptryckta lönestrukturen. Ja, precis. Sen kan du ju säga att det får vissa avarter det. Mm. Men jag har ju själv bott i USA i ett antal år. Och det är väl inte en kultur
som är den som tilltalar mig mest. Och inte minst de här enorma skillnaderna. Finns det en oro att de här klyftorna leder till väldig social instabilitet? Uppror, kravaller, protester? Ja, att den vägen så att säga skulle kapitalisterna drabbas väldigt hårt. Ja, men samtidigt kan du säga att vi ser ju effekter på var oron kommer ifrån och konflikter och så vidare. Det är ju idag inte drivet av detta, utan det är ju drivet av helt andra mörkerkrafter. Mm. Så att just nu är det ju väldigt svårt att förhålla sig till. Mm. Jag tycker just nu så känns det bara att man mår illa nästan varje dag. När man ser liksom hela flyktingproblematiken och hela alltså konflikter, al-Qaida-varianter. Mm. Båtarna över Medelhavet. Ja, alltså detta påverkar ju oss alla. Mm. När upphör pengar att vara en drivkraft, enligt dig? Ja, det vet jag inte. För jag tror att drivkraft, för mig är pengar en drivkraft att göra andra saker. Att till exempel investera bakom mina barn. Ska jag säga, det intressanta är att vår lilla familj så är det 9 barn och ingifta. Av dem är bara 2 anställda. Mm. Det vill säga att resten är då egenföretagare. Mm. Och där det är urspännande att få vara med och investera bakom dem och se om de kan lyckas. Mm. Men spelar ersättningen till dig fortfarande en stor roll? Nej, den ger mig ju den här friheten. Och ge mig möjlighet att vara med. Bekräftelse kanske, eller? Ja, det är det också. Att du fortfarande är med och spelar i högsta ligan. Ja, men du vet, jag är ju på väg ut. Mm. Så att det blev väl snart Gärdsgårdsserien. Men vi får väl se hur den ser ut. Nej. Finns det inte en rädsla för vad som väntar när det här är över? Nej. Utan jag ser ju storföretagandet håller ju på att ta slut för mig. Mm. Men att få lov att jobba med Alfons Åberg eller att få jobba med äldreboende eller att få jobba med hissföretag eller få vara mentor och få vara med även i Wallenbergsfärens omstrukturering. Du är fortfarande engagerad där i stiftelser. Ja. Och att få vara med och se hur pengar kan delas ut till verkligen fina forskare och så vidare. Nej, det är mycket, mycket nytt kul att göra. Men samtidigt så måste man ju få mer tid med barn, det familj. Måste du måste ju ta igen det du har förlorat under många år, för det har du ju gjort antagligen. Ja, förlorat sådär. Ja, sådär. Ja, sådär. Ja. Vad tycker du om SCA-historien? Ja, jag tycker det är synd, för det drabbar ju oss alla på något sätt. Ja. Det smetar ju av sig till sig storföretag i allmänhet. Mm. Jag tycker det är synd att de inte lyckas liksom hitta lösningar tidigt. Mm. Känner du Sverker Martin Löf och Anders Nyrén? Ja. Sverker har jag ju jobbat och Anders Nyrén. Mm. Båda var ju med i Ericssons styrelse. Om ni ses nu, hur går snacket då? Vad säger du? Det var ju tråkigt det här, eller? Ja, eller vad säger de? Jag tror att de har nog en annan bild kanske än vad jag har och försöker väl få mig att förstå deras bild. Och jag tror att det här ligger ju mer på det, ska vi säga, inte det legala planet utan mer vad gjorde man förr och vad gör man nu? Mm. Ett moraliskt plan. Ja, det blir väl det. Mm. Och när det då blir en stor opinion mot, då måste man också ju förstå att världen har gått vidare. Man undrar ju lite, varför har stenrika gubbar så svårt att själva pröjsa sånt de gillar? Ja, det vet jag inte. Ja, men de gillar ju jakt uppenbarligen. Att de inte sätter sig ner och vi bygger en jaktstuga tillsammans. Jag menar, de har väl 300-500 miljoner barn. Men det är många som gör det. Så att, men varför blanda in företaget? Jag är själv aktieägare i SCA, så jag är ju rätt förbannad. Ja. Jag tycker det är ett jävla sätt. Men har du något svar på det? Alltså, varför ska man till varje pris hitta en representationsmöjlighet? Så att säga? Jag tror kanske mer att man så där har det alltid varit kanske i just den miljön. Andra miljöer gör det på annat sätt. Har du själv personligen fått anledning att tänka om lite grann så att säga, under senare år när det gäller privatjet, saker du utnyttjar via jobbet, hotellboende, vad det nu kan vara?
Ja, eller framför allt detta att man måste vara otroligt medveten att man kan stå för allt man gör. Mm. På grund av att när som helst så kan någonting hända. Mm. Och då måste man alltså kunna beskriva och förklara vad man, hur man tänker. Finns det en intern kritik i svensk näringsliv mot den här typen av excesser? Alltså, vågar ni vara lite tuffa mot varandra när ni ses över en cocktail eller vad det nu kan vara? Säga, jo, men jag tror att det här har fört många diskussioner och många har funderat på och många har säkert tittat igenom sina egna strukturer och sina egna arbetssätt. Och tänkt igenom sitt eget handlande, ja, kanske, ja, inte minst. Ja. Alltså, min tes är om näringslivet hade en bättre självkritik och bättre självsanering så skulle man också få bättre företagsvillkor. Därför att då vore det lättare för politikerna att gå er till mötes. Men att det här förstör det är väldigt nog, mycket. Vad säger du om den tesen? Men samtidigt tror jag att det är lite lättvindigt att säga så, att man kan skylla på det. För jag tror att det är en brist på faktiskt insikt, förståelse och samverkan. Som gör att man kommer inget. Och då, Sverige har ju aldrig varit så polariserat som nu, tycker jag. Jag har ändå varit med länge. Att alla håller sig på sin kant. Ni journalister är på sin kant. Militären är på sin. Läkarna är på sin. Näringslivet på sin. Istället för att faktiskt hänga ihop. Hur har det blivit så då? Jag vet inte om det är naturlig utveckling, men jag tror det är exceptionellt så i Sverige. Mm. Jag ser det inte på samma sätt i många andra länder. Du behöver bara komma till Finland så är det mycket, mycket mer samverkan. Mm. Mycket mer samverkan mellan företag och universitet, mellan företag och politiker och så vidare. Vilket man ju ofta efterlyser. Vad tycker du om Stefan Löfven som statsminister? Jag värderar liksom ingen statsminister. Det är inte för mig att sitta och göra någon referat på det. Jag tycker ju att... Värderar regeringens jobb då i sin helhet? Jag tycker faktiskt att politiken så som den utvecklas är väldigt ledsam. För om man ser ur mitt perspektiv, att jag känner ju liksom igen mig från 80-talet då med löntagarfondsdebatter och demonstrationer och var med själv i marschen ner till vad heter det? 4 oktober-marschen. Ja, ja. Och känner lite igen. Ja, det är ett tag sedan. Men så har vi ju haft... Hur kändes det att stå på barrikadsidan, så att säga? Men det kändes nödvändigt faktiskt att det, man måste ha rätt att uttrycka sig. Nu känns det som efter 20 bra, kallade bra år, där Sverige och näringsliv, vi klarade finanskris, vi klarade det mesta förutom, tycker jag, ungdomsarbetslösheten. Mm. Och nu börjar det bli liksom väldigt mycket funderingar på villkoren. Och faktiskt egentligen bara detta, att så fort det görs något misstag som i vårdsektorn så tycker man att då ska man förbjuda det. Vi gör ju fel varje dag i näringslivet, men om vi skulle liksom stoppa bara för att vi har fel istället för att säga att nu måste vi rätta till det, så skulle det ju inte bli någon utveckling. Så just nu känns det väldigt tungt. Lite gnälligt. Skulle du funka som politiker? Nej. Varför inte? Nej, jag tror inte jag har den instinkten och jag har inte den kunskapen naturligtvis. Inte den makthungern på det sättet? Eller? Nej, inte på det. Jag är ju väldigt mycket för att utveckla företag och få chansen att göra det på, även om det är långsiktigt, så ändå att få lov att göra det steg för steg. Mm. Här känns svårförståeligt hur detta egentligen fungerar. Mm. Och jag tycker det är bristen på den här... samverkan, den där genuina samverkan. Och jag tror det tror du att det är svårare att vara finansminister än att leda Unilever till exempel? Ja, det tror jag. Det tror jag. Det är fler hänsyn. Ja, jag tror det. Det är svårare att tjäna allmänintresset än aktieägarintresset. Ja, jag tror det är svårt. Jag tror det finns fler som kan göra mitt jobb än som kan göra Magdalena Anderssons jobb. Mm. Vad är du bra på? Riktigt bra på? Ja, jag är nog bra på att leda verksamheter, att få med mig folk. Att vara chef? Ja, eller få med mig folk. Det är skillnad på chef och ledare, brukar man ju säga. Ja, men sen är jag ju väldigt intresserad och engagerad och tycker
det är himla kul varje dag. Och framförallt att träffa människor. Vad är du riktigt usel på då? Är det någonting som du aldrig har fått till? Ja, riktigt usel på petimeter. Jag är att hålla på och pyssla med administration är jag ingen duktig på. Att det är lätt att jag skjuter på det. Mm. Utan ta mer det roliga. Fast du har väl alltid befunnit dig i den förnämliga sitsen att det har du kunnat lägga bort? Nej. Eller? Nej. Man får ju akta sig. Samtidigt så har jag alltid tyckt att bra administration är guld värd. Och det är viktigt. Jag tycker om att se de personer som är, och det är väl för att jag själv inte är duktig på det, att se de personerna som faktiskt klarar av att hantera svår administration. Mm. Ja, det är måndag morgon nu. Vad ska du göra resten av dagen? Resten av dagen så ska jag, eller i slutet på dagen så ska jag vara med på den här IT-konferensen och prata om hållbart matproduktion. Mm. Och utifrån ett Unilever-perspektiv, hela den frågeställningen... Då blir vi en riktig miljökämpe på äldre dagar. Alltså. Jag kallar det inte miljökämpe, för att, utan det är ju faktiskt kallade hållbarhetskämpe. Mm. För det är många mer aspekter än bara miljö. Mm. Utan det är faktiskt hela den sociala dimensionen. Spänningen att har man som vi kunskap i hygien och hälsa, då kan man göra väldigt mycket för många ute i fattiga världen. Att se bara när vi lär fattiga familjer att tvätta händerna, bättre hygien eller placera toaletterna. Alltså inte detta som kanske är så väldigt fancy, men otroligt viktigt. Mm. Michael Treschow, tack för att du valde att inleda den här arbetsveckan med ett besök hos EFN och hos mig. Tack så då. Tack Lena. Och tack ska ni ha för att ni var med oss och lyssnade på detta. Alltid så lär vi oss något förhoppningsvis. Tack så mycket.